Rus i maskineriet efter att Sverige och Finland lämnade in NATO-ansökan idag. Turkiet drar i handbromsen. Följ med till Bornholm, inte bara en turistpärla utan också militärt högaktuell när Danmark rustar upp. 25 kronor för en zucchini, snälla du. En zucchini, det räcker inte man ska bli med själv. Om jag ska göra till en hel familj, 4-5 personer, hur mycket? 200 kronor för bara zucchini. Inflationsspöket är inget spöke längre. Vad behöver vi förbereda oss på? Experter i studion. God kväll och välkomna till Aktuellt. I morse klockan 8 lämnade Sveriges och Finlands NATO-ambassadörer tillsammans in ländernas ansökningar till försvarsorganisationen. Ja, generalsekreterare Stoltenberg bjöd på ett varmt välkomnande, men ungefär där tog det stopp. NATO-ambassadörerna kunde inte ge grönt ljus för att starta ansökningsprocessen idag, vilket många hade hoppats på. Turkiet sa nej. Att NATOs dörrar står vidöppna för Sverige och Finland återupprepades idag av generalsekreteraren Stoltenberg. All allies agree on the importance of NATO enlargement. We all agree that we must stand together. And we all agree that this is an historic moment which we must seize. Alla, säger han. Men ett av de 30 allierade länderna i NATO, Turkiet, har faktiskt ställt sig mitt i dörröppningen med krav, särskilt på Sverige, för att släppa igenom de två nya kandidatländerna. İsveç'te en son yapılanlar ve 30 tane teröristi istedik, vermeyiz dediler. Siz teröristleri bize vermeyeceksiniz ama bizden kalkıp NATO üyeliğini isteyeceksiniz. NATO bir güvenlik oluşumudur, bir güvenlik teşkilatıdır. Dolayısıyla bu güvenlik teşkilatını güvenlikten yoksun hale getirmeye biz evet diyemeyiz. President Erdogan anser att Sverige och Finland ger en fristad åt personer från det kurdiska partiet PKK som EU har terrorstämplat. Och den kurdisk-syriska väpnade gruppen YPG som är terrorstämplad i Turkiet men inte i EU. Här vajar PKKs röda och YPGs gula flaggor tillsammans under demonstrationer i Borlänge och i Stockholm. Gerek yok. Tavır ortada. İsveç'te hala yürüyorlar. Ve bu yürüyüşler devam ediyor. Bütün paçavralarıyla beraber yoldalar. Och svenska försvarsministern Peter Hultqvist besökte idag sin amerikanska kollega Lloyd Austin i Washington. Och SVTs korrespondent frågade försvarsministern vad USA kan göra för att påverka situationen. Vi för ju nu en dialog med olika. Vi har haft kontakter med bland annat USA, vi har haft kontakter med andra. Men också framförallt att vi vill ha kontakter med Turkiet i sammanhanget. Och vår ambition är att det här ska lösas ut så snart som möjligt. Ja, är Turkiets krav bara lite grus i maskineriet? Eller kommer vi, eller kanske USA, behöva göra eftergifter som svider? Det ska vi debattera nu. Välkommen Nooshi Dadgostar från Vänsterpartiet, tack, partiledare. Och Johan Persson, partiledare för Liberalerna. Nooshi Dadgostar, ja, men vad säger du om Erdogans utspel idag? Det är mycket allvarligt och jag känner ett obehag när jag ser de här bilderna. Det var lite det här vi var oroliga för. Att vi försätter oss i ett beroendeförhållande med en auktoritär regim som Erdogan är. Han förföljer sin egen befolkning, han fängslar oppositionella, han bedriver ett krig mot grannländerna. Han har hamnat i en position där han kan utöva utpressning mot oss. Det är mycket allvarligt och det ska förstås regeringen inte vika en tum ifrån. Det är vi i Sverige som bestämmer över vår säkerhets- och utrikespolitik och ingen annan. Erdogan utövar utpressning mot oss. Står vi här med mössan i hand, Johan Persson?
Man får väl lyssna på vad han sa till sitt parlament här. Det är ju så att han har ju en valrörelse framför sig. Han har väldigt dålig ekonomi. Hans opinionsstöd är sviktande. Han vill ju använda det här tillfället för att sätta strålkastarna på sig själv och kanske utkräva tjänster och stöd från NATOs medlemsländer och inte minst USA. Så det här är ju ett inrikespolitiskt spel, vill jag bedöma det som. Men läget är ju fortsatt allvarligt. Sverige och Finland vill gå med. Vi är välkomna av 29 av 30 medlemsstater och det här kommer lösa sig, hoppas jag. Jag ser också som just grus i maskineriet och det är ett mellanstatligt samarbete. Det är inte jättekonstigt att det uppstår friktioner på vägen. Mm. Det kommer lösa sig, säger Johan Persson. Vad tror du? Men det här är en politisk organisation. Vi ska nu förhandla med dessa stater och Erdogan är uppenbart en auktoritär regim som kräver saker. Han är ju den näst största militärmakten i NATO. Och han utkräver nu av Sverige att vi ska bryta mot mänskliga rättigheter. Han har ju skapat enorm oro nu bland många grupper i Sverige som är oroliga för att bli utlämnade. Och han talar om för världen att Sverige är ett hem för terrorister. Det är oerhört oförskämt. Och tyvärr har ju regeringens svar, som jag såg igår, statsministern, blivit att vi vill samarbeta med Turkiet. Jag tycker svaret behöver vara väldigt tydligt. Att han har fel och att det inte stämmer. Och att det är vi som bestämmer över vår säkerhets- och utrikespolitik. Mm. Johan Persson var ju väldigt hårdnackad här. Det sannolika är väl att man kommer behöva göra några eftergifter kanske. Vad är du beredd att gå med på? Alltså, Sveriges ansökan tillsammans med Finland är ju en unik och viktig händelse i vår historia. Vi säkrar nu förutsättningarna för frihet och fred i vår del av världen. Och det är ju klart att jag vet ju att Nooshi Dadgostar och Vänsterpartiet är emot detta, att vi ska bli medlemmar. Det är ju också Erdogan och Turkiet. Så det är klart att ni två har ju gemensamt intresse att på något sätt försöka stoppa det här. Vi ska inte göra några eftergifter. De här påståendena att vi ska lämna ut personer, det saknar ju helt grund. Det tänker ju Liberalerna aldrig medverka till. Eller tankarna på att häva det här vapenembargot som Liberalerna faktiskt tillsammans med Vänsterpartiet har varit med och drivit igenom. Mm. Det ska ju också ligga kvar. Vi ska fortsätta att driva vår utrikespolitik. Vi ska kritisera Turkiet varje gång de förtjänar detta och det gör de ju tyvärr ibland. Mm. Ja, men det delar jag uppfattning och problemet är att Johan Persson vill ingå i en militär allians och ett politiskt samarbete med den här typen av auktoritär regim. Och jag tycker det hade varit bättre om vi själva kunde bestämma. Det är klart att, och det pekade ju också den förra säkerhetspolitiska utredningen på. Det här kommer bli ett nytt raster, NATO-samarbetet, över svensk säkerhets- och utrikespolitik. Vi kommer behöva ta hänsyn till den här typen av auktoritära regimer framöver. Därför att vi försätter oss i ett beroendeförhållande till dem. Det är svårt att komma ifrån det. Det är svårt att komma ifrån det. Nej, men allt samarbete som innehåller något som kräver att man inte så att säga, dansar ensam utan man är tillsammans med andra och fattar beslut om man har bindande skyldigheter. Det är klart att det påverkar ju Sverige på ett eller annat sätt. Och därför när vi ger oss in i det här så måste vi vara beredda på att ge och ta. Men det betyder ju inte att vi så att säga, är ensamma i vår kritik mot Turkiet. Det finns ju kritik från väldigt många länder mot hur de beter sig. Men de är en del av NATO och vi ska använda NATO till att driva så att säga, våran säkerhet framåt. Och det kan vi nu göra förhoppningsvis snart tillsammans med Finland, tillsammans med Norge, tillsammans med Danmark. Och vi kommer nog samtliga vara beredda att tillsammans kritisera Turkiet för de överträdelser och det sätt de beter sig mot minoriteter inte minst. Fortsättning följer. Tusen tack för att ni kom till Aktuellt. Tack. Mer säkerhetspolitik om en liten stund, för då ska vi ta oss till Borås.